Nu ska vi prata om något annat som har varit på folks läppar sedan i fredags faktiskt. För då avgick ju Moderaternas partiledare Anna Kinberg Batra efter att 11 länsförbund, hälften av distriktsförbunden och länsförbunden, krävt hennes avgång. Igår så höll Moderaternas valberedning sitt första möte i jakten på en ny partiledare. Och efter det så föreslår de att en ny partiledare ska väljas på en extra stämma den 8 oktober. Inte så långt kvar. Nej, det handlar bara om några få veckor ju, till det här ska vara klart. Och enligt alla moderater som uttalade sig efter Anna Kinberg Batras avgång så var det ingen som hade någon som helst tanke på vem det skulle kunna bli. Nej, det är ju så oerhört känsligt tydligen för att man är rädd för att det ska verka som att då har den legat bakom liksom, att sticka ner AKB. Så nu ska det vara helt på nollställt hoppas man. Och då finns det hur många som helst här nu plötsligt att kanske välja mellan. Har valberedningen mer press än någonsin på sig nu om man jämför med hur det har gått till tidigare då, den moderata valberedningen? Absolut. Det här är ju dels ett parti i fullkomligt kaos just nu. Dessutom så är det ju, som vi nyss sa, bara väldigt kort tid på sig till det här ska vara klart. I vanliga fall kanske om en partiledare avgår utan buller och bång, då kan man ju ha månader på sig. Och dessutom så är det bara ett år till valet. Så att det är ju under stor press nu som valberedningen tar sig an det här. Hur kommer man att utse nästa partiledare, tror du? Ja, det är ju en väldigt intressant fråga. Hur det här kommer gå till. Och de som kanske hoppas på att det ska bli fler olika kandidater och då någon typ av omröstning, de tror jag kommer bli väldigt besvikna. För det kommer inte bli en sån omröstning där moderatväljare runt om i Sverige får vara med och tycka till. Det kommer inte ens bli en sån omröstning där medlemmar i Moderaterna får vara med och tycka till. Utan istället så blir det här en lite mer mystisk, gammaldags process. En stängd process. Socialdemokraterna håller ju också på så. Ja, ofta. Exakt. Socialdemokraterna och Moderaterna är ju svenska mästare på att utse partiledare på lite mystiska sätt. Det är nästan som i Vatikanstaten när det ska bli en ny påve. Man sitter tills nu kommer det någon vit rök och så stiger ut någon person. Socialdemokraterna har varit mycket så ju. Här vänder man sig då internt till sidoorganisationer. Det finns ju massa olika organisationer. MUF till exempel känner du många till. Moderatkvinnorna. Det finns ju också öppna moderater, miljömoderaterna. Om de kommer vara med och nominera är fortfarande lite oklart. Framförallt så handlar det också om de 22 länsförbunden. Och här får ju både de här gröna som ville ha kvar AKB vara med, men även nej-sidan som ville få bort henne och Kronoberg som inte ens han ger besked. Och de har nu då på sig alltså tisdag 8 dag, tisdag 12 september att komma in med förslag på namn. Men är alla distrikten lika mycket värda om du förstår vad jag menar? För man brukar säga att Moderaterna i Skåne och Stockholm och Göteborg är de mäktigare. Liksom. Ja. Men det här är en superintressant fråga. För skulle det bli fler olika kandidater och en omröstning då den här 8 oktober, jag tror det är en söndag när man ska utse, då är det precis som du säger, då är Skåne viktigt, Västra Götaland, Stockholm här är viktigt. Men det kan ju också bli så att det bara dyker upp ett enda namn som träder fram. Och det här är ju nu en väldigt känslig fråga hur man kommer att hantera det här. Och det är stor press på Moderaterna och på Skånemoderaternas Lars-Ingvar Ljungman hur man kommer att hantera det här. Men varför har man inte, vore det inte lämpligt i ett sånt här läge att ändå ha någon slags omröstning? För vad jag förstår så är det väldigt stor skillnad mellan vilken kandidat de som väljer Moderaterna vill ha, vilken kandidat de etablerade vill ha och så vidare. Ja, absolut. Så egentligen ett val vore väl i sin ordning? Skulle man gå ut och ha primärval som i USA till exempel, då tror jag Carl Bildt skulle ligga väldigt bra till. Att hon skulle Anders Borg eller Reinfeldt ställa upp kommer de säkert inte göra. Så också Mikael Odenberg skulle ha ökat framstånd. Det är väl därför han säger att det behöver vara en mer öppen process. Det är ju stor risk eller sannolikhet för att det blir en helt okänd person. För sanningen är att de älskar man inte politik, ja, men då känner man ju inte till de här personerna. Nej. Om det inte är typ Carl Bildt. Så man ska hårdra det så kan det bli en person som inte alls är liksom eller medlemsförankrad på något sätt. I alla fall inte direkt utan indirekt då, eftersom det är distrikten som är med. Det är ju det som är den stora frågan. Ja. Och på den frågan svarar faktiskt Lars-Ingvar Ljungman så här. Traditionellt valberedningsarbete. Det betyder att vi har inga medlemsomröstningar eller stora nomineringsmöten och så vidare. Utan vi jobbar via dels våra förbund, vi har 22 förbund över landet, men också våra sidoorganisationer, alltså typ MUF och M-kvinnor och så vidare. Så att jag upplever att vi ändå har en öppen process. Ja, jag förstår också Lars-Ingvar Ljungman, för skulle det vara omröstningar då kan det ju gå lite hur som helst. Vilka ska få med och rösta? Det kan ju bli till slut vem som helst om det är utvald. Då kanske man vill ha någon kontroll på det också inom partiet. Man har tittat på USA. Det blir Donald Trump där, alltså primärval måste ju inte alltid sluta på ett sätt som gynnar alla. Men du, de andra partierna, påverkas de?
Det gör de absolut. Och det här är en jätteintressant fråga till då Jesper. Och jag tittar på detta. Det finns ju både vinnare och förlorare beroende på hur det här kommer gå nu. Jag skulle säga att Centerpartiet blir nog en förlorare. Det är en stor risk. Oavsett. Jag skulle tro det, för nu pekar mycket på att Moderaterna kommer att ta lite mer avstånd till Sverigedemokraterna. Nu blir det nog inte mycket mer samverkan. Och i så fall så kanske en del väljare går tillbaka från Annie tillbaka till den nya partiledaren hos Moderaterna. Sen tror jag faktiskt att Liberalerna kan vinna på detta. Det är lite spekulationer det här. Men de var ju ute tidigt och pressade bara för ett par dagar sedan, samma dag som AKB avgick, och sa det att nu måste ni stänga dörren mot SD. Så de tror att de kan gynnas av det här även politiskt då. SD tror jag kommer förlora på det här. Jag tror det blir en ny moderatledare som kommer ta mer avstånd mot Sverigedemokraterna. För AKB låg ju, det var ju, hon var ju populär hos Sverigedemokraterna ju. KD tror jag kan vinna på det här, för att nu behöver de inte pressas på samma sätt. Kanske om Moderaterna går lite till vänster så får de mer spelutrymme. Det här är ju spekulationer. Däremot tror jag vi kan vara ganska säkra på att Socialdemokraterna och Miljöpartiet och regeringen, de gynnas ju av det här kaoset nu hos Moderaterna. Men den nya ledarens första uppgift blir att pressa tillbaka detta. Sen tror jag Vänsterpartiet påverkas nog inte så mycket. Deras väljare kommer aldrig rösta på Moderaterna i vilket fall som helst. Spännande. Ja. Vi har en spännande dryg månad framför oss innan vi får veta vem det blir. Då. Det är en rysare det här. Tack för den här månaden, Marcus. Tack snälla, Marcus.